Precis när jag ska kolla in på en grej i musikaffären så hör jag hur bara skrotas mot husfasaden. Och det bara, alltså det bara flyger grejer. Och om bilen så bara sprutar det någonting. Jag undrar om det är diesel eller om han bara hällt på någonting. Men det är en kvinna som står med ett litet barn i famnen. Och hon är alldeles paralyserad. Hon bara står helt stilla. Så jag puttar in henne i trappuppgången. Och den andra kvinnan som står där, henne tar jag också och bara slänger in. Och hinner precis och bara slänga mig in. Och då bara drar han efter hela sidan.